Hej grabbar, hej tjejer, telefonmobil, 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 varför vill du inte lägga i? Du har inte bok, ger inte klok, inte heller penna, ger inte jag godkänna. Telefonmobil, telefonmobil, varför du vill inte lägga i? Hej grabbar, hej tjejer. Skriv och meddela här, inte prioritera. Face och Instagram kan vänta och blockera. Telefonmobil, telefonmobil, varför vill du inte lägga i? Telefonmobil, varför du behöver vara den i? Lyssna skolgrabbar, lyssna skoltjejer, sluta att gnälla, är du bara snälla? Telefonmobil.